Vi ska strax dra igång Sparpodden, men först. Vi på Nordnet har passerat 2 miljoner kunder här i Norden. Och om du ännu inte är bland dessa 2 miljoner kunder, då är det kanonläge att bli det just nu. För alla nya kunder på Nordnet från idag fram till och med 30 september får 200 kronor investerade i Nordnet One Balanserad. Det enda du behöver göra är att bli kund på Nordnet. Kom bara ihåg att investeringarna kan både öka och minska i värde. All investering innebär risk och historisk avkastning. Det är inte en garanti för framtida avkastning. Nu drar vi igång Sparpodden. Och det vi ska prata om i Sparpodden, det är halvledare och hela näringskedjan. Från början till slutet. Aktie efter aktie. När du sett klart på det här avsnittet kommer du vara en expert, precis som dagens gäst, som är på riktigt en av de vassaste inom techbranschen och halvledare. Han är förvaltare. Jag säger varmt välkommen tillbaka, Inge Heidorn. Tack så jättemycket för att du tar tid att ta emot mig. Ja, men vi ska ändå få en liten recap på vem du är innan vi går in på AI som jag nämnt att vi ska prata om och en massa annat. Och halvledare är ju temat idag. Men du har hållit på sedan, vad var det, 94? 94, med bara teknologi. Och du var 21 år gammal när du startade din första fond. Ja, och satt med en gammal IFX Reuter, Messenger-plattform innan telefonerna. Och satt så live-kurserna. Och därefter så kan vi väl säga att du har lång erfarenhet av teknikbolag. Absolut, och som vi kommer att prata lite grann om börsnoteringarna på de bolag som finns i Europa, så har jag ju varit med på de flesta på tekniksidan. Mitt mål idag, när det här avsnittet är färdigt, då ska våra tittare där ute ha inte ett hum, utan faktiskt koll på hela halvledarkedjan och bolagen där. Och nu menar jag inte att vi ska gå in i de minsta bolagen, men de stora bolagen ska vi ändå hålla koll på. Och jag tycker att vi börjar med det som alla kommer att snacka om oavsett vad vi gör av det här programmet. Och det är ju Nvidia. Och då har vi en bild, vi kommer att återkomma till den här samma bild igen. Men Inge, om du förenklat förklarar, vad är det vi ser i den här bilden? Och för er som bara lyssnar och inte ser, så ska vi förklara så att även ni hänger med. Vi ser då en pyramid där egentligen längst ner i pyramiden är de som skapar själva produkten, halvledaren så att säga. Du har både de som gör själva produktionen, TSMC. Du har de som gör själva utrustningen för att bygga produktionen, ASML. Och du har även de som kommer ut med komponenterna som egentligen är kärnan i framtida produkter, det vill säga Nvidia, AMD och Cisco. Och sen ovanpå det kommer sen själva produkterna då, Tesla, Apple och sånt som vi slutkonsumenter eller företag köper då. Och ytterligare ett steg högre upp då så har du mer mjukvarulösningar ut mot företagskunder då, som AWS, Snowflake, Anthropic och de här modellerna. Och Microsoft också på den här nivån. Palantir och så vidare. Och så finns det ytterligare ett steg upp i den här pyramiden. Ja, och det är mer då att själva slutprodukten, alltså applikationslagret, där man kan bygga då applikationer på själva modellerna som används av oss. Ja, ChatGPT till exempel är ju en sån applikation som vi kan använda. Och då kommer vi till Nvidia som är så kärnan i det här. Vi ser dem i 2 lager av detta, och det är hårdvaran och de som ger ut de här grafikkorten. Berätta exakt vad är det Nvidia gör som gör att Nvidia är det alla pratar om och alla andra konkurrenter är på en annan planet men på ett sämre sätt. Ja. Om man börjar med vad själva produkten är, så gör man någonting som heter en grafikprocessor. Alltså det är själva kärnan, det är det de gör. Och den är väldigt bra på att göra samma sak om och om igen. Och det är det mycket, mycket bättre att göra än en processor som en dataprocessor. En dataprocessor är mer bra på att göra många olika saker och komplicerade saker. GPUn kan man säga, den är nästan lite dummare, men den är väldigt snabb på att göra samma sak om och om igen. Så att om man då förenklar det så, varför är Nvidia så otroligt starka på det här? Jo, för att man tillverkade initialt grafikkorten till PC-datorer.
Och när man går omkring i ett spel så ser man ju massor med saker i spelet. Gubbar som skjuter, hus, byggnader och allting sånt. Och allt det här förflyttar sig ju i realtid när man spelar. Så det är ju jättemycket kraft som ska flyttas hela tiden. Och då kom Nvidia på en lösning där man då räknar ut på vilka delar som inte flyttar sig. Så man behöver inte skicka om bilden om igen. Och så byggde man som ett bibliotek på det här. Och hur den här lösningen ska se ut. Och där kommer Nvidia styrka in. Man har då erfarenheten av att titta på bilder. Och dra slutsatser av bilder. Och ladda ner de bilderna. Det vill säga om man igen då förenklar lite grann. Om Nvidia ska ladda ner hela internet för att bygga en stor modell. Så behöver inte de ladda ner allt. Utan deras då motor för mjukvara förstår hemsidan och säger, men vänta, Nordnet har 150 olika flikar men bara 7% rör sig. De grejerna behöver vi ladda ner. Vi behöver inte ladda ner alla flikarna. Och där har då inte riktigt konkurrenterna och det här heter CUDA och den här mjukvaran och biblioteket, så att deras produkt blir snabbare. Och det här kommer ju rakt in i AI, för det är precis det här en AI ska vara bra på. Ja. Och vad är det som förhindrar en konkurrent för att också göra det här? Om man tänker rent tekniskt så är det egentligen inte egentligen någonting stort. Det är ju en utvecklingskostnad. Nu säger ju då Nvidia att de har spenderat ungefär 10 miljarder dollar på Blackwell då för att komma ut med den. Så det är ju pengar och utvecklingstid. Men det går ju att spendera. Men sen är det ju ytterligare ett antal svårigheter. Det är ju att bygga upp den här mjukvaran på baksidan så att ditt chip, även fast du har en, så att säga, en bra siffra på dig snabbt, blir snabbt i verkligheten också. Så att du har den här mjukvaran på baksidan. Och där har ju AMD haft problem, men de har ju nu byggt upp det här ROC ROC som då ska konkurrera. Men det tar tid. Och sen har du ytterligare ett problem på det här är det ju att du måste ju också kunna producera de här chippen. Och det gör man ju hos TSMC. Och sen syr man ju ihop chippet, nu blir det lite komplicerat här, med andra komponenter som också ska beställas och fixas. Så att du behöver ju köpa upp kapacitet hos TSMC, beställa minnen från minnesleverantörerna som finns tre i världen och se till att allt det här får du på samtidigt. Och du har då en köpare i dina produkter. Men det här ska du då göra innan du kommer ut med din produkt. Så vad händer om du är försenad? Vad händer om du inte får efterfrågan? Ja, då har du miljarders miljarder dollar i förlust. Och kom ihåg nu att där hände ju faktiskt Nvidia i september 2022. Då fick de ju en jättenedskrivning när de hade beställt för mycket kapacitet hos TSMC och produkten sålde inte riktigt. Så ett, så säljer inte din produkt. Två, så måste du betala för någonting som du inte har användning för. Så det är väldigt mycket mer komplicerat än man tror att konkurrera. Man kan säga att den här vinsten som Nvidia gör, det har ju varit en kontinuerlig chansning där då och då får man ta jättemycket stryk för att i de glada dagarna maximera och gjuta guld av det de gör. Ja, absolut. Så man har satsat hårt i många, många år på det här för att komma hit. Och det är lite bakgrunden, men i nuläget så här. De köper in av TSMC hyfsat fast rörligt pris. Och då menar jag inte att det är ett fast pris, men det är inte så att den ökar per enhet så värst mycket. Utan de har en viss kostnad där. De kan däremot sälja för högre och högre och högre summor, vilket gör att deras vinstmarginal är upp över skyarna. Och de säljer för hur mycket som helst. Och det är pengar rakt in i sista raden. Mm. Vad tror du om rapporten som kommer komma dagen när vi publicerar det här avsnittet? Så kommer den komma på kvällen, 23.00 tror jag det är svensk tid och sånt där. Mm. Efter marknaden är stängd i USA i alla fall. Mm. Vad tror du vi kommer se i den rapporten? Ja, men jag tror rapporten är väldigt, väldigt stark. Och all data vi har, vi samlar just på oss enormt mycket data. Det är så vi ska egentligen bygga vår hela förvaltning, att vi har riktig data. Vi vill inte ha ett Excel-ark som talar om någonting eller en chansning, utan vi vill ha riktig data. Och all data vi har samlat på oss tyder på att det är en väldigt, väldigt stark rapport. Sen guidancen inför nästa kvartal som jag tror är väldigt, väldigt viktig, och det har man ju hängt upp lite grann under sommaren, och det skulle bli ett litet hål här mellan de chippen man säljer idag, H100, H200 och Blackwell. Jag tror inte jag är så farligt, för att efterfrågan är så enormt stark på servicesidan. Och allt det här går ju att checka. Det är ju inte så många serverleverantörer. Så det är ju att gå och titta med Lenovo, Dell, HP och Supermicro. Så har du 95% av marknaden. Så att det kommer en bra rapport. Hur aktien kommer ta det, alltid väldigt svårt att veta. Men fundamentalt går det åt rätt håll.
Men nu har ju ändå Nvidia fått en värdering som är mång dubbelt för vad det var för 2 år sedan. Men du tror ändå på att det finns en uppsida i aktien? Jag tror vi får bryta ner det ordet värdering, så här, vad vi menar med värdering. Och jag misstänker att du menar market cap. När du det är precis det. Ja, för värderingen är ju, P-talet är ju inte så jättehögt. Och det är ju för att, som du säger, gross margin är otroligt hög. De har ingen egen produktion, så allt går rakt igenom på bottenraden. Så market cap är väldigt, väldigt stort. Sen är ju frågan då, när kommer konkurrenter in? Hur mycket kassaflöde kan man generera och hur mycket ledande är man? Ett, så tror jag att marknaden inte förstått hur ledande man är och hur lång tid det tar att konkurrera. Jag tror att man kommer nog inte se någon bra konkurrent förrän 26-27. Så att fram till dess är det rätt safe att rulla på. Nummer två, om man tittar på bolaget i sig, kommer ju gross margin kanske pressas lite grann på kort sikt, för vi ska rampa upp en ny produkt och sådär. Och det så här, skadar ju alltid marginalen lite grann på kort sikt. Men jag tror inte volymen är någonting vi ska hänga oss upp på. Och det ska man tänka på när man, vi tänker på när vi förvaltar. Hur spelar vi volymen? Däremot den här prisdifferensen Nvidia har jämfört med nummer två och nummer tre i marknaden, den kommer nog kanske minska över tid, och den är jag mer orolig för. Men volymen av produkter är jag inte speciellt orolig för. Du tror att efterfrågan är solid, bara att konkurrensen kan komma upp? Ja, efterfrågan är ju där. Och senaste, jag tror jag har läst 200 transcripts hittills i det här kvartalet. Och jag kan referera till massor av transcripts. Ta förra veckan Snowflake. Till exempel säger då att deras kunder i Asien och Europa får inte tillräckligt med kapacitet på GPUer. Microsoft, inte tillräckligt med kapacitet GPUer. Titta på samtliga serverleverantörer, får inte alla GPUer de vill ha. Och då talar vi ändå om H100 och H200, de gamla GPUerna. Då har vi inte ens börjat rampa Blackwell. Och vi vet ju hur det här ser ut också. Om man tittar på varje GPU idag, så lägger man ju ett minne på. Minnestillverkare finns ju 3 i världen idag. Det är ju Samsung, som inte riktigt kvalificerar sig för Nvidia, så den kan vi stryka just nu. Så har vi Hynix och så har vi Micron. Och vi har exportsiffrorna i juli, alltså nästa kvartal, från Korea på minnessidan, 80% upp. Så vi vet, vi vet hur det ser ut. Så har du 80% upp? 80% upp year over year. Okay. Så vi vet ju hur det ser ut. Det är väldigt, väldigt starkt. Men vänta, stopp. Vad sa du? Micron, och vilket bolag var det mer? Hynix. Betyder inte det att man borde vara bull de 2 aktierna? Det kan man vara. För att, är du det? Vi har köpt på oss Micron. Okay. Och det är för att vi vill ha ett rent spel på minnesidan. Minnessidan är ju det är DRAM-sidan. Det finns 2 minnesdelar, då, NAND och DRAM. Och det är DRAM som framförallt går till AI-sidan nu. Men även NAND kommer ju vara positiv för det. Och om vi går tillbaka till den här pyramiden som vi har. Vi pratar fortfarande längst ner i botten på hårdvaran, alltså där Nvidia är. Ja, precis. Okej. Okay. Det känns som spontant, alltså, när jag tänker på den här pyramiden, så är det typ allting som händer längst ner. Ja och nej, för att även uppe längre upp händer ju saker. Och alltså på mjukvarubiten? Ja, och jag tycker om någon har tid, läs ServiceNows rapport. En fantastiskt bra rapport, och vilket AI-tryck de har på sin serviceenhet för att serva datorer och sånt på mjukvarumässigt, den här plattformen man bygger. Otroligt stark efterfrågan. Så att det händer någonting på alla nivåer, men självklart, precis som du säger, starkast längst ner just nu. Och där skulle jag ju flagga Broadcom som kommer komma med en riktigt bra rapport om 2-3 veckor. Okej, vänta. Så vi positivt till Nvidia, positivt till Micron, men nu låter du nästan ännu mer positivt till Broadcom. Vad förenklat gör de? Förenklat, de gör egentligen 2 saker. De har ett mjukvaruben där de köpte upp VMware. Jag vet inte om ni känner till VMware, men det är ett sätt att koppla upp din dator externt in till ditt nätverk, den här bryggan. Och där köpte han upp det här bolaget rätt billigt och höjt priserna rätt kraftigt, förlorade lite kunder och så här. Men man driver den här processen och integrationen väldigt, väldigt hårt, och den ser ut att gå riktigt bra. Och sen på halvledardelen så har man ett antal ben man står på. Den största delen har varit wireless LAN-et till wifi-connectingen för iPhones. Där har man ju varit 100%. Det här säger mig noll. Ja. Wifi-komponenten som du har i din iPhone, ja, för att du har kopplat upp lite wifi-nätverk, den gör man. Alltså, tänk dig typ en antenn till wifi. Ja, komponenten, inte antennen, utan själva komponenten, okay, som omvandlar. Då. Och sen har man ju på
nätverksdelen så är man ju nummer ett i världen på komponenterna som ser till att nätverk funkar. Och sen sista delen då, som är lite nyare, det är att man gör AI-chip åt företag. Som om du tar Googles TPU, som är deras AI-chip, det är Broadcom som gör den. Om du tar Facebooks Metas nya GPU, CPU, då gör Broadcom den också. Så att de är en underleverantör. Sen står det Google på chippet, men Broadcom är som i verkligheten gör. Och det är den här biten som du egentligen mest exalterad över? Det är den biten som kommer slå ordentligt på kort sikt, tror jag. För att efterfrågan på TPU:erna framförallt från Google har varit väldigt, väldigt stark. Och någonting man inte pratar så mycket om, det är att tänk på Apple Intelligence. Hela Apple Intelligence är utbildad och byggd runt TPU:erna från Google. Och vad är bear-caset på Broadcom? Vad är investerare oroliga för där? Jag tror att om man skulle titta på, så att säga, på kort sikt vad folk är lite oroliga för, det är ju gross margin. För att man får lite sämre marginaler eftersom man blir en underleverantör till Google och sånt. Så när man säljer sina Tomahawk, exempel sina chip för nätverksdelar, så har man en väldigt, väldigt bra gross margin när man säljer den. Men här får man lite sämre. Men samtidigt får du en volym som är väldigt, väldigt stark och du får en bra, stabil, stor kund. Så att det är väl den lilla trade-offen som man är lite orolig för. Broadcom, det känns ju som spontant att det är ingen människa som pratar om det. Just nu, så här, nu överdriver jag ju, men i alla fall i den här podden så har vi inte haft någon som pratat om det. Jag har inte hört om det på Twitter, där jag känns som att man får höra om de flesta olika typer av aktierna. Varför är den så bortglömd? För att man inte är namnet utåt, tror jag. De är ju större än till exempel AMD på AI-processorer. Jaha. Ja, så att, jag tror att man tänker inte på dem. Man tänker på Google TPU. Man tänker på Amazon Graviton som görs av Marvell till exempel. Så man tänker inte, i och med att Broadcom inte är namnet utåt. Inge, vi har också fått tittarfrågor. Men jag ska ta upp en specifik tittarfråga. Och till framtiden, vill ni ställa tittarfrågor till kommande gäster, så samlar jag in dem på Twitter. Jag heter Nonetara på Twitter. Och nu har det kommit en fråga från Ministinsen som frågar så här. Hur långt bort är ARM-arkitekturen från att ta över gamingmarknaden vad gäller PC? Och då är det liksom ett nytt bolag vi ska prata om, också på hårdvarubiten. Så vi är fortfarande kvar längst ner i pyramiden. Ja. ARM-arkitekturen, hur långt är de ifrån att ta över? Jag skulle börja ta ett steg tillbaka där. ARMs första, så att säga, sak man försöker göra nu, det är ju att ge sig in på CPU-delen, så att säga. Det är nästa steg man jobbar på. Nu pratar vi inte om grafikprocessor. Nej, utan GPU, datorprocessen. Utan, så att man försöker komma in på datorn den vägen. Så det är ju första steget nu. Och det gör man ju med den här Qualcomm One X-processorn. Så Qualcomm, som ni känner till, som är ett bolag som alltid gjort modem och processor till telefoner. De har nu skapat en processor för datorer. Och den har faktiskt blivit AI-godkänd och klarat den här kraven som Microsoft har för att vara en Copilot-dator. Och den bygger ju helt på då ARMs mjukvaruarkitektur istället för då Intel och AMD som har någonting som heter x86. Så det är en annan arkitektur och då betalar man då en licensfee till ARM för att använda den då. Men ARM är du... den är ju ny på börsen. Mm. Det var inte alls länge sedan de kom... Igen. De var ju på börsen tidigare. Var det så? Ja. Så de var ju börsnoterade i England och jag var corporate broker, vår firma, till ARM. Så att, ja, vi hade det många år på börsen. Av nyfikenhet, varför försvann de från börsen? Softbank köpte ju upp dem. Just ja, nu kommer jag ihåg det. Ja. Och sen är de tillbaka. Mm. Har det varit skakigt på börsen? Har det inte varit för ARM? Var det upp och ner? Ja, det här är ju lite grann... Om jag ska säga det hype-fenomenet som finns på vissa techbolag, att du börsnoterar ett bolag som har en bra efterfrågan, ser bra ut, men du släpper 5-6% av free floaten bara, så det blir otroligt trångt att äga den här. Så att det är väldigt, väldigt få som kan äga den. Det får en vikt på börsen och du får en väldigt hög värdering också, för du har bra momentum i bolaget. Så att det är en stökig aktie. Det är väldigt, väldigt låg free float. Vad tror du om bolaget? Är du positivt inställd, neutral? Tror att det, är det liksom på din radar att plocka upp, eller var ligger du i processen? Ja. Men vi tycker om bolaget i sig, vi tycker om vad de gör, men vi kan inte så här, räkna hem bolagets värdering.
Så att det ligger utanför vad vi tycker är intressant värderingsmässigt. Däremot vad man gör framförallt inom AI-processorer, att man får igång en konkurrens till Intel och AMD på CPU-erna på datasidan, och man är på väg in på datacentersidan. Så man gör mycket rätt. Och, sen har man ju en till konkurrens, vi ska inte gå in på detaljer nu, men i Kina då, med RISC 5 som är en till så att säga, konkurrerande teknologi. Så det är de tre som då håller på att kriga i marknaden. AMD, är det, kan inte de konkurrera med Nvidia? AMD konkurrerar med Nvidia, och framförallt vad AMD har varit starka på, det är lite den historien här, och det här man måste så att säga, här kommer ju Intel in också, men AMD har ju alltid varit stora eller bra på stora hyperscalers, så att man har lyckats komma in med sin AI-processor på Microsoft, man har lyckats brottas in på Oracle, man har tryckt bort Intel på CPU-sidan hos Oracle till exempel också, så där har man varit väldigt starka, men man har aldrig haft någon riktig relation på företagssidan. Och därför såg ni förvärvet av Zeta System. Det är ju för att komma in på företagssidan. För att säg komma... det där igen, alltså, såg ni förvärvet? Nej, såg ni förvärvet då av Zeta System, förlåt. Okej, okay, okej. Okay. I förra veckan man köpte ett bolag för 4,8 miljarder dollar. Som egentligen är en Nvidia-leverantör av servrar. Och det är ju för att man ska komma in på att designa in för företag och företagslösningar. Där har man alltid varit svag. Och det är samma sak om man då har på datacentersidan, som har alltid varit svag på företagssidan. Mm. Så att egentligen på ren svenska, man är svag på att sälja till Lenovo, till Dell, till HP. De är bättre och de vill hellre sälja Intel hittills, och de har hellre vilja sälja Nvidia. För det som jag upplever att bland småsparare att det pratas om, det är så här, okej, ja, men nu har Nvidias värdering i market cap gått jättebra. Vilken är nästa liksom? Jag vill ju vara med om den grejen. Kan inte AMD bli nästa? Men du tror att det är en lång uppförsbacke? Nej, jag tror att AMD kommer ta marknadsandelar, absolut, och kommer vara nummer två spelaren. Så vi äger ju AMD, vi tycker ju om AMD. Och vi ser ju många delar i AMD, förutom AI-sidan också, som kommer att få det bättre slutet av det här året, i början nästa år. Enda delen som vi tycker att har lite jobbigt, det är ju PlayStation och Xbox, där man gör då chippen till dem. Och vi har ju inte sett några nya PlayStation och Xbox komma, och ingen vet om det kommer några nya konsoler heller. Så den delen kommer ju fortsätta ha jobbigt, men övriga delar i AMD har ju, så att säga, kommer ha en bättre höst, och AI-processorn, om man jämför den rakt om mot Nvidia, den går hyggligt bra faktiskt. De har ju höjt guiden flera gånger, och de kommer väl hamna någonstans runt 5 miljarder dollar i försäljning i år. Och nu ska du kanske ta, okej, det känns som att det är positivt i många bolag här, men Intel, jäklar vad tufft det har varit för Intel. Mm. Och jag fattar inte varför. Liksom, vad är det de har gjort som gått så snett? Ja. Vad är grejen där? Om man börjar med den gamla rörelsen i Intel, om vi försöker förklara den då, det är ju PC-marknaden. Och alla vet ju hur det har sett ut i PC-marknaden efter covid. Marknaden har varit svag, det har varit lager. Så att den delen har de inte egentligen förlorat marknadsandelar, utan man är ju dominerande spelaren. Förutom att Qualcomm och sådana är på väg in, men just nu man är den dominerande spelaren, och AMD är ju en klar distanserad tvåa. På datacentersidan har man ju tappat, och det här är de två delarna man har egentligen i Intel, som är egna produkter. På datacentersidan har man ju tappat ordentligt mot AMDs Genoa-produkter och Zen-produkter. Där har AMD vunnit marknadsandel, framförallt på de stora bolagen, men är också på väg in på företagssidan. Och Foundry-delen har inte riktigt kommit loss. Okej, vad är det som egentligen har hänt hos Intel? Jo, Intel höll ju på med, så att säga, att vara den spelaren som styrde marknaden i nästan 20 år. Och när Intel ändrade sin storlek på sina chip, då ändrade marknaden. Det var det roadmappen var i hela världen. Sen kom då ASML med sin EUV-teknik. Alltså en teknik där vi tog oss ner till 7 nanometer och neråt. Där alla andra spelare satsar på det här. Samsung, ja, TSMC och så vidare. Medan Intel tyckte det var alldeles för dyrt, ville inte göra det, utan man ville maximera sina marginaler och tänkte att men vi kör andra tekniker för att komma ner i storlek. Vilket inte har funkat.
Så att man är helt enkelt efter i komma ner i storleken på chipsizen, så att säga, i processerna. Och det här gör att man produktionsmässigt är långt efter. Man är långt efter i hela sin produktportfölj. Och det här gör att när Intel går ut och vinstvarnar, som man kan säga att de gjorde nu igen, så har det egentligen säger att de kommer lägga ut ännu mer av sin egen produktion på TSMC. För TSMC kan tillverka, de själv kan inte tillverka. Och TSMC använder maskinerna från ASML. Exakt. Så egentligen så är ASML som har förstört för Intel. Ja, eller deras egen girighet att hålla upp marginalerna och inte satsa på sånt som kunde förstöra marginalerna lite grann på kort sikt. Och nu pratar du om storlek och så vidare. Visst är det nanometer vi pratar om nu? Och ju färre nanometer, alltså ju mindre, desto mer energieffektivare, snabbare och bättre. Ja, summerar det så. Precis. Så alla vill komma ner. Ja, alla vill komma ner i storlek. Okej, och var befinner vi oss nu? Vi har ju en bra slide på det här. Jag vet inte om vi ska ta fram den. Är det nästa? Mm. Ja, vi har en på... Ja, det här är TSMC. Vi kan väl lika gärna gå in på TSMC från och med nu. Taiwanese bolag, giganter, tillverkar åt Nvidia men också andra spelare. Och till vänster så har vi ett cirkeldiagram. Och för de som inte tittar och bara lyssnar, hur kan man summera det här cirkeldiagrammet på enkelt sätt? Jag tycker det är rätt bra. De har brytit loss det också på höger sidan och gjort staplar. Och då kallar man det här 7 nanometer och neråt. Det var precis därför jag nämnde 7 nanometer. Ja. Det är den tekniken man... Då använder man EUV, alltså ASMLs nya teknik för att producera. Och då kallar man det leading edge. Alltså det är de nyaste teknikerna används här borta. Då. Så att den leading edge är då 7, 5 och 3. Och jag pratade tidigare om att Intel var den här som ledde marknaden sedan 70-talet och alla följde Intels roadmap och så förändrade man tekniken framöver och la sig en strategi efter det. Idag heter ledaren Apple. Så nu är det ju Apples iPhone som leder allting hela tiden. Så alla följer Apples iPhone, alla tittar på vad iPhonen gör, och om ni tittar noggrant på iPhonen så ser ni att de uppgraderar varannat år. Varannat år är det samma chip, de har bara hotat till lite grann. Så att den nya telefonen som kommer i höst kommer att ha en 3 nanometer chip som det hade förra året, men med en liten annan process i. Så att ingen uppgradering i år, vilket gör en uppgradering nästa år. Okay. Och då blir det 2 nanometer. Men om vi går tillbaka då till hösten förra året, och det här visar då grafen, eller staplarna, en röd massa för 3. Då i 3Q 2023 så satt 3 nanometer produktionen igång, vilket är rätt intressant av många skäl. Ett skäl är att Apple köpte all kapacitet från TSMC. Så att vi ska ha all 3 nanometer ni producerar, för vi kommer behöva det till våra iPhones. Och sen vet ni, i oktober hade de ju ett MacBook-event när de släppte nya M2-chipperna som var på 3 nanometer. Så att de tog all 3 nanometer chip. Och det här var ju rätt intressant, för att innan det slog man ju på 5. Och ni vet ju att 5 var ju en trång sektion. Och Nvidia hade ju ingen kapacitet i maj förra året. Hur bara säger du? Ni vet, jag tror väldigt få vet. De hade väldigt ont om kapacitet i alla fall. Jag skrev en artikel som jag skickade Wall Street Journal och Affärsvärlden, när jag sa att Nvidia-estimaten i marknaden ligger 50% fel. De kommer slå med 50%. Varför trodde jag det? Jo, för att Apple flyttade från 5 till 3, friade upp kapacitet på 5 till Nvidia. Nvidia kunde bygga det här, och det var därför man slog så ordentligt på sommaren sen. För att man fick ju den här kapaciteten när Apple flyttade sina telefoner. Så, det finns en kapacitet. Apple sa, TSMC, vad ni än gör på 3 nanometer, vi ska ha allt. Ja. Vad ni än gör på 3 nanometer, vi ska ha allt i våra iPhones. Däremot kan vi släppa ut lite utrymme för 5 nanometer. Och det blev någonting som Nvidia kunde plocka istället. Ja, och så här hänger ju världen ihop. Det är ju restriktion på kapacitet och sen storlekar. Så att om man tittar på vår portfölj, så är vi förbereder oss nu för 2 nanometer. Det är det vi förbereder oss om vi tittar på vår portfölj. För nu måste du beställa utrustningen från ASML. Nu måste du börja bygga kapaciteten hos TSMC, 3 fabriker i Taiwan. Så nu förbereder man ju allt det här. Och det är det här som hänger på ihop geopolitiskt, och vi ska kunna gå in i mycket diskussion på vad som händer i USA med byggnation och sånt. Men det är så här det hänger ihop. Så att Apple kommer flytta till 2 nästa år. Och sen vet ni att både AMD och Nvidia släppte sina roadmaps här för 3 månader sedan, 2 månader sedan, på det här stora Comptex i Taiwan. Och då ser ni ju varje chip de säger också. Det här ska vara 5, det här ska vara 3. Så att de har också släppt sin roadmap. Så vi vet ju hur allt ska flyttas. Och då är det bara att börja lägga pusslet och se, okej, hur kommer det här byggas? Och vem kommer det här gynna i framtiden?
Och det vi egentligen kan följa på den här grafen som du har med dig, det är att 3 nanometer tar mer och mer utrymme, men 5 nanometer dominerar. 7 nanometer finns ju också där, men det är mindre och mindre sedan 2 år tillbaka, så har man använt det mindre och mindre. Men det är väl lite den här 2-årscykeln att ja, alla flyttar fram ett steg, men Apple är först. Ja, de är de som driver processerna idag och jagar på mest. Sen är ju roadmappen redan klar fram till 2032-2034 ungefär hur det ska se ut. Men det är de som driver på att höja takten. Men vad hindrar Samsung från att säga våra mobiler ska också ha 3 nanometer, nu går vi och köper kapacitet av TSMC. Varför är det Apple som driver det här? De som har och vill bygga själva det här, det är ju Intel. Samsung har ju en egen foundry. Så Samsung beställer inte en TSMC där? Nej. Utan de bygger sina egna? Ja. Och har de 3 nanometer? De har 3 nanometer, men de har inte lyckats få några kunder och lyckats få ihop produktionen riktigt. Så chefen för Foundry har fått sparken 3 gånger det senaste året. Ny chef nu sedan förra månaden igen. Så att Samsung har inte riktigt fått ihop det. Och deras största kund har alltid varit Qualcomm. Men Qualcomm kom ut med ny chip i onsdags förra veckan som igen ligger på TSMC på 5 nanometer och flyttar från 7. Och det här är också gränsen, bara så jag säger det. 7 är ju gränsen vad Kina får tillverka. Ja. Så de har ju inte 7 neråt, för de har ju inte EUV. Okej, och det är för att ASML får, som tillverkar maskinerna, och de har 100% marknadsandel. De har inga konkurrenter. Nej. De får inte sälja till Kina. Nej. Av politiska skäl. Precis. TSMC, är det positivt till det bolaget? Jag är positiv till det bolaget. Jag tror att de kommer fortsätta höja sin guidance. Jag vet inte om ni såg, julisiffran är ju redan ute. 45% tillväxt year over year. Och här bör man då tänka på 2 saker egentligen. TSMC är ju drivet av volym. Vi pratar ju om AI-chippen och allting sådär. Men nummer 2 så är de också drivet av storleken på chippen. För att de säljer ju kiselplattor. Alltså de tillverkar ju halvledarna. Och desto större chip, desto färre chip per platta. Desto mer plattor måste tillverkas och säljas. Och om ni tänker då på hur en telefon med AI kommer att se ut jämfört med en telefon utan AI, så kommer du ha samma processor, men du kommer att få lägga till massor med kapacitet i din process för de här AI-lösningarna. Nu kallar man det NPU då, PU-er. Men en större chip helt enkelt för att klara till att få Apple Intelligence. Så att om man tittar på TSMC, om volymen är samma så går ändå försäljningen upp. Okej. Okay. Så att, men vi tror ju att volymen ska upp. Ja, så ni tror egentligen på dubbel. Dubbeleffekt. Ja. Och där har vi också, vi har fått julisiffran redan för TSMC som var otroligt stark. Som lägger man ihop det gånger 3 så slår de ju sin egen guidance. Och ni vet ju att ja, Apple-telefonen går igång nu i augusti produktion, så att det lär ju bli bättre. Och sen har vi också då exportsiffran, Taiwan i juli, väldigt, väldigt stark. Och sen har vi exportorders som är lite längre sikt, också otroligt rekordstark i juli. Så vi har rätt mycket bra data på att det här ser rätt bra ut. Okej, okay. Men jag sa lite slarvigt att Nvidia, de har inte kostnader som är fast rörliga. Och det jag menar med att det är även om man betalar per antal, om du har 1 miljon chip eller 1 miljard chip, så det är klart man betalar per antal. Men till en ganska fast kostnad. Och det är alltså intäkt för TSMC. Den här kostnaden för Nvidia, det är en intäkt för TSMC. Och då har jag fått jättemånga som frågar. Hur kommer det sig att Nvidia kan höja priserna upp till skyarna till slutkund? Men TSMC kan inte höja priset mot Nvidia. Det här har ju med pris, eller så konkurrenssituationen att göra och vad man gör. Om man skulle hårdra lite grann, så TSMC vet ju inte vad chippet som Nvidia säljs, alltså vad det säljs för i slutändan, de producerar. Så man producerar ju bara någonting till Nvidia. Sen om det här chippet går till en vanligt grafikkort eller en AI-processor eller vad som helst, eller en bil, det vet man ju egentligen inte riktigt. Nu vet man ju det, men man vet ju inte vilket pris man tar ut. Så att man kan inte prissätta så, och konkurrenterna prissätter inte så. Man prissätter per kiselplatta och storlek. Så att när man höjer priser, eller man flyttar från 7 till 5 till 3, alltså då höjer man priserna. Och sen, om man ska vara riktigt ärlig, så är det när vattenkostnaden går upp och en strömkostnad. Jag vet inte om ni vet det, men ja, strömpriserna höjdes ju rätt ordentligt i Taiwan här i april. Så då kompenserar man för sådana saker. Men annars är det ju när man flyttar teknologin, det är då man höjer priserna. Så att man kan inte ta ut de här priserna som Nvidia klarar av att ta i slutändan. Okej.
Men jag vill att vi rör oss uppåt i den här näringskedjan. Så om vi går tillbaka till hur det såg ut i ekosystemet så ska vi gå in på, vad ska jag kalla det här för, compute? Men här ser vi ju faktiskt slutproduktmärken där jag ser både Tesla och Apple. Google Cloud kan man väl också säga att det är ganska många som har. Jag menar bilder där i alla fall. Hur tänker du där? Vad är AI egentligen? Det är ju datamängder. Det är ju egentligen vad det är. Så att de som kommer gynnas av det här i nästa steg då, om vi glömmer då. Vi har liksom lämnat hårdvara ett steg upp. Yes. Och då är det ju de som ska hålla på med ta hand om de här datamängderna. Och de kommer ju växa enormt mycket. Och det är ju därför vi har haft den här argumentationen som har påverkat börsen rätt negativt här under sommaren. Är att spenderar man för mycket på AI, precis, får man inte ut av försäljningen. Och då har man ju använt då Amazons CapEx, Microsofts CapEx, Googles CapEx. Och som har sagt, amen, de spenderar för mycket givet hur stor marknaden kommer vara. Och det är ju antal fel tänkt där tycker jag. Ett är om man börjar med CapExen. Om man tittar på Microsofts CapEx så ungefär halva den CapExen är ju land, byggnader och liknande för framtiden. För 15-20 år framåt. Så ni vet så skrev ju Microsoft ett avtal i Sverige här nu och skakade hand med Kristoffersson för en månad sedan ungefär för att bygga ut Sverige rätt ordentligt. Och då, ja, då köper man rätt mycket mark upp i Sandviken och ska bygga de här datahallarna. Det är inte en videoutrustning utan det här är ju byggnader, mark. Och det är ju halva CapExen. Och det där växer ju på enormt nu för man ska ju hantera de här datamängderna. För att vad folk glömmer bort är att Azure har ju gått från en tillväxt på lite över 20 till 30. Accelererande tillväxt. Men tänk i absoluta tal. Hur stort bolag har blivit och du växer 30% istället för att växa 25 med ett mindre bolag. Så du växer ju i absoluta tal mycket, mycket mer. Och det här ska hanteras. Så det här ska ju tas hand om. Så man måste ju bygga. Och tror man då på ännu snabbare tillväxt framöver, då måste du köpa mark. Du måste bygga byggnader. Men det är en engångskostnad. Så du menar på att därefter kommer det inte vara lika mycket CapEx för att marken är köpt, byggnaden är köpt. Ja, och sen bygger man ju utrustning efteråt när sen själva utnyttjandet går upp. Så att man kan ju också räkna det här baklänges. Om man lägger ihop Nvidia, AMD och Broadcoms försäljning så har du marknaden. Eller så tar du och tittar på CapEx på en hyperscaler och så delar med hälften ungefär. Så får du ungefär, och då visar att vi spenderar inte så enormt mycket som marknaden tror. Och det här är ännu ett skäl till att jag tror att vi har inte ens börjat. Alltså vi är väldigt, väldigt tidiga i det här. Och efterfrågan är där på de här typerna av tjänster. Alltså vi är väldigt positiva till Google och sånt. Och just idag faktiskt kom en konsult, CBR, som är den stora konsulten i Europa på fastigheter. Och de har aldrig haft så tajt utnyttjande grad på datacenter i Europa någonsin. Men du sa att du var positiv till Google. Jag har ju hört många som varit negativa till Google. Dels för att regulatoriska bitar, det här måste brytas upp. Och dels att Microsoft, jag vet att det kommer låta konstigt att säga det, men jag kommer ändå säga det. Många pratar om att Bing tillsammans med ChatGPT ändå kan snart börja konkurrera med Google Search. Ja. Vilket är kärnan i deras verksamhet. Finns inte en sån risk för Google Alphabet? Absolut, och den stora storyn ute på den delen bara ute i marknaden också är Perplexity. Det är ett amerikanskt bolag som många kända förvaltare har gått in i USA som ska då bygga en konkurrent till Google Search. Och det finns absolut en risk och det har ju funnits konkurrenter till Google hela tiden. Men skala vinner ju till dem mångt och mycket. Så jag tror att även om man skulle förlora marknadsandelar, ja, dubbelt så mycket som man har idag, så att man har 93 idag, så att man går ner till 80. Så en otroligt lönsam produkt, otroligt bra, så att säga, där vinnaren egentligen vinner det mesta. Och sen har ju Google en AI-tjänst som ligger till också och konkurrerar. Men då är frågan, vad är värderingen på Google idag? Om du tittar på den här stället, fyra kvartalerna och tar EPSen så handlas den väl på P18, va? Ja. Men tar du då bort det som vi inte värderar i Google, Waymo till exempel, som har kommit längre än Teslas. Waymo är självkörande bilen. Ja, precis. Och den värderar vi jättehögt i Tesla men ingenting i Google. Så tar vi bort de delarna som förlorar pengar i Google, så vad handlar vi då? P14 på ett bolag som växer rätt bra. Och enormt bra kassaflöde. Så vi är positiva till Google givet värderingen. Vi tycker att den är lågt värderad och därför tycker vi att den är väldigt intressant och businessen går ju bra.
Wow, wow, nu är det dags för veckans release. Den här gången har jag med mig Erik Holm Linden. Vad är för release den här veckan? Så tidigare har man bara kunnat jämföra aktier med andra aktier på webben. Nu har vi lanserat i appen att man nu kan jämföra vilken aktie som helst med en annan aktie eller med en fond eller en ETF för den delen. Och jag älskar till exempel att göra jämförelsen en ETF mot motsvarande fond, för ofta där valen står. Om jag nu vill göra det, en aktie-ETF-fond, hur exakt ska jag jämföra? Då går du in på Nordnet-appen. Du går in på ett instrument, så en aktie, en fond eller en ETF. Så klickar du på loggan för jämföra, så får du upp en sökruta. Där kan du söka på en aktie eller en fond eller en ETF. Och så ser du en jämförelse i grafen. Supersmidigt. Tack så mycket, Erik. Tack själv. Tillbaks till podden. Vi har fått en fråga från Gordon Hult som undrar hans take på ett svenskt bolag som är en del av halvledarkedjan, nämligen Micronic. Jag antar att Micronic är på hardware-sidan i alla fall. Så ett steg ner här. Kan du säga något om Micronic? Jag kan ju börja säga att jag börsnoterade bolaget. Det var jag som börsnoterade, satt på Carnegie och jobbade på den tiden. Så att jag kan bolaget rätt bra. Och sen faktiskt köpte de ju ett bolag som Mydata Automation. Och där satt jag själv faktiskt med halvledartillverkningen ett tag och pick and place-maskinerna. Så det är lite grann min bakgrund. Så jag kan bolaget rätt bra. De gör egentligen, om man tar bort då pick and place och sätter komponenter på ECB-kort. Om man tar den saken som driver kursen i bolaget, så är ju själva laserritaren som gör... De är 100% i marknaden, eller nästan då, på att göra tv-skärmar. Och sen har man brytt in sig på halvledarsidan och konkurrerar med ett bolag som heter Applied Materials, som har en elektronstrålritare istället för en laserstrålritare. Var då ligger då Micronic där? Jo, de gör en mask som ASML lyser igenom. Så ASMLs litografi lyser genom masken och så blir det då det här mönstret på kislet. Så basically, man kan tänka sig att ASML tillverkar de här superavancerade maskinerna. Men de maskinerna behöver matas in med en platta. Och den plattan tillverkar Micronic. Ja, masken som sen man lyser igenom som går på kiselplattan. Okay. Så masken tillverkar. De gör en maskin som ritar de här maskerna. All right. So, okej. Okay. Ibland när jag var och ritade som barn så kunde man liksom ha... man ritade på någonting som fyllde i med färg under. Då kan man säga att pennan, det är ASML, som skjuter strålarna. Den här färgpappret, det är Micronic. De gör den tillverkningen av färgpappret. De gör tillverkningen och så under är vad den är... Kislet. Kislet, ja. Och det är... Frågan är ju då, Micronic, är det någonting att ha? Jag anser personligen att bolaget är väldigt, väldigt välskött och allting sånt. Men det är lite för smalt för oss. Det blir lite för cykliskt, som ni har sett historiskt också. Det blir väldigt, väldigt cykliskt i sin tappning, eftersom det är rätt smal nisch. Så vi går gärna lite bredare och vi ser bättre värden i andra bolag. Där du får bättre avkastning över tid. Inga, jag tycker att vi begör oss ett steg upp i den här pyramiden. Vi går från, vi har varit i hardware, vi har varit i compute och nu ska vi be oss in i data. Konkret, vad är det? Det är allt vi har och använder egentligen på vår dator, telefon och allting sånt. Alltså e-mail, Word-dokument, CRM-system, svar... All data vi har, vi får ju så enormt mycket data insamlat på din dator. Och jag är ju själv jättedålig på det här. Jag lägger allt på skrivbordet och sen har jag ingen aning vad det är för någonting. Jag kan säga att det gjorde jag också, men jag har en kollega här som var vansinnig på mig för han skulle hitta inga dokument alls. Så nu har jag slutat med det, men ja, så var jag också. Och lägger jag ett dokument på skrivbordet också så kan ju det dokument innehålla massor med saker och ting som jag inte då sen kan använda, för att jag vet ju inte ens att det finns där. Så att egentligen det är data att få... Någon typ av struktur, ordning och reda att kunna använda all den här datan som man har som ett företag. Mm. Och där finns ju, vi har pratat om Microsoft, vi har pratat om Alphabet, vi har varit inne lite grann på både Snowflake och AWS. Men Palantir, vet jag att den på Twitter har blivit mer och mer av en favorit bland twittrarna. Så då. Mm.
Är det här bara ett hypebolag eller är det någonting på riktigt där? Eller vad tänker du om dem? Bolaget är ju på riktigt. De skrev ett stort avtal med Microsoft nu senast när aktien gick som en raket efter. Och rapporten senast var ju bra också. Vi har varit skeptiska mot Palantir och inte ägt aktien för grund av värderingen. Och det vi har sett har svårt inom Palantir och AI generellt är ju varit att man har ju skräddarsytt produkter till varje kund. Alltså man vill inte ha generativ AI till att göra CIA-saker och så vidare. Man vill ha en skräddarsydd produkt. Och där har man inte fått någon riktig hävstång i affären historiskt. Så att tillväxttakten har legat 9-10% där någonstans och taktat. För att det tar tid att implementera. Men nu har ju tagit lite grann fart. Och vi kanske bara ska säga att Palantir är mer fokuserat på AI inom säkerhet och cybersecurity lite grann där. Ja, men också generellt att göra AI-lösningar som är skräddarsydda för kunden. Okay. Så de har verkstadskunder, men de har ju mycket amerikanskt försvar och flygvapen och så vidare. Och kunder de inte får nämna, som då, ja, CIA och så vidare. Men det är ju skräddarsydda lösningar. Och där har vi då inte riktigt fått ihop värderingen och det avsaknade av hävstången. Vi pratade precis om Nvidias hävstång. Och den har vi inte riktigt sett då i Palantir. Nu kom den senaste kvartalet. Om det då visar att de har så att säga, fått ordning på affärsmodellen eller om det här är engångsgrej. Väldigt, väldigt svårt att säga. Men vi tycker värderingen fortfarande, den är ju rätt hög. Så summerat så har du ett öga på dem och kollar ifall det var en engångsgrej eller ifall... Men du är beredd att omvärdera ifall de producerar 2-3 kvartal till? Absolut. Vi tittar ju på alla de här bolagen. Och de är ju väldigt ledande i implementation av AI. Snowflake, kan du säga något kort om dem? Vi gillar ju Snowflake och har börjat köpa in sig i Snowflake. Rapporten mottogs ju väldigt, väldigt negativt nu i veckan. Vilket jag är lite förvånad över. Det var ju ett antal saker man har hängt upp sig på. Ett är att tillväxttakten har tagit, för nu ska jag inte gå in för komplicerat här, men man har gjort om sin lagringsdel, vilket gör att den typen av försäljning minskar lite grann för man hjälper kunden. Och sen har man ju haft en security breach här under våren, men egentligen inte varit deras fel så att säga. Och sen kom nu en rapport som var rätt så bra. De höjde guidance. Och vad jag tycker är ännu viktigare det är att om man tittar på kvarvarande orderbok framöver så växte den 48% year over year. Så volymerna är på väg. Men marknaden tittar lite mer kortsiktigt nu. Ser ingen riktig hävstång. Är lite orolig för AI-implementationen. Så aktien har gått rätt svagt. Och den är nu under IPO-värderingen faktiskt. Så att jag tycker att det är värt att titta på. För att de är ju en av vinnarna tror jag långsiktigt. Men nu ska vi be oss till den sista delen av pyramiden som vi ska prata om idag. Och man kan säga att det blir ju väldigt många bolag på hardware. Och sen var det lite färre på compute och sen var det lite färre på data. Och nu blir det ännu färre. Vi är liksom snart på slutet av pyramiden. Och då har vi models. Och här ser jag ju några grejer jag känner till. Och det är Meta. OpenAI som är... ChatGPT-skaparen känns som att de är väldigt sammankopplade med Microsoft, men det är ju inte helägt av Microsoft. Nej. Vad är det här för segment? Det är egentligen då, om man hårdrar, ett segment där ett bolag köper på sig massor med datakraft, alltså processorer, GPUer då, som jag pratade om, grafikprocessorer och dataprocessorer då. Och så samlar de på sig massor av data och så bygger de en modell på den datan. Den här datan tränar man då för att kunna ge svar ut ur all den här datan. Så vad egentligen man gör i många modeller, man laddar ner hela internet, man laddar ner YouTube, man laddar ner Wikipedia, alla böcker och allt möjligt. Och laddar ner det här och sen bygger man då en träningsmodell på det, ser till att man får output av all den här datan. Och sen ska man då i nästa steg så försöka sälja den här datan till de som gör applikationer ovanpå det här då. Men vad är Meta på det här? Alltså det känns ju spontant inte som att de är längst fram på den här AI. Nej, alltså de har satt massor med pengar på det här och deras modell är ju högt rankad nu bland de bästa modellerna och ger ut den gratis faktiskt. Och sen använder de ju internt. De har ju verkligen varit lyckade internt, det ser man de senaste kvartalerna. Men tanken är väl att en affärsmodell ska komma ut ur det här långsamt i framtiden. Men vad är Metas AI? Jag fattar inte. De gör som alla andra. De tar all data av sina egna, du vet, Facebook och allting sånt. Det var det som var rabalderna här i Europa då, att man var tvungen att signa ut för att
inte de ska använda datan. Så de tar ju all data från sina egna kanaler och köper på sig andra kanaler och lyfter in det. Så att det är egentligen ingen större skillnad mellan OpenAI och Metas modell. Nu är ju säkert Meta mer tränad på sina egna data, men det är en modell. Men skillnaden är att jag har använt ChatGPT som är från OpenAI. Har jag använt Metas? Eller vad heter Metas? Den heter ju så att säga Llama. Så att den går ju att ladda ner och köra. Det är som du laddar ner ChatGPT. Men det känns inte som att det är lika populärt som ChatGPT. Nej, den har inte varit lika, men den har faktiskt fått bra fart senaste tiden. Och den sägs nu i de här oberoende testerna av modeller att det är en av de starkaste modellerna just nu. Men är inte det en nackdel att det är mindre känt fortfarande? Alltså, om man tänker på AI så tänker man på ChatGPT i första hand. Är inte en sån här marknadsposition ändå någon fördel som kräver marknadsföring åtminstone att överbrygga? Absolut. Men nu är det två delar vi får tänka på när vi funderar på det. Ett är ju slutkund som dig och mig. Så att säga. Vi känner till OpenAI. Men den stora slutkunden här kommer ju vara företag som ska bygga applikationer på de här som Anthropic eller och sådär. Där man bygger en applikation på den så att säga, och använder sen Anthropics data och de kan ta betalt per dataanvändning av dig som slutkund. Så att säga. Så det är ju så att säga, den stora drivkraften på lång sikt. Så du tänker att för Meta har ju annars varit känt för att det är business to customer. Alltså det är vi ser en business to business del i form av annonser i Instagram eller allt möjligt där. Men det du tänker är att det finns en business to business modell kring deras AI där de fokuserar mer på företagen. Ja, absolut. Och egentligen om du tänker på Meta så är det ju business to business allting. För det är ju reklam de säljer. Ja. Så, det, så absolut är det ju den vägen de vill gå. Absolut. Och det finns ju några andra här. Finns det några, alltså OpenAI är ju inte börsnoterad. Nej. Men du kan ju få en liten exponering via Flat Capital. Men den är lite mer långsam faktiskt. Då får man ju kanske också lika mycket Klarna och så. Men vad har vi utöver där som man kan investera i för att nå den sektorn? Ja, nej, men det är ju som du sa. Det är Microsoft som använder OpenAI. Och de har ju en egen modell också sen. Själva. Och sen är det ju Meta som du kan ha en indirekt exponering. Och sen har du Google då. Det är väl egentligen de sätt du kan ha en exponering via börsen. Har du exponering via alla de tre? Ja, vi äger ju faktiskt allihopa dem. Men vi är ju lite mer skeptiska om själva modellbyggandet så att säga, för de som kommer externt då. För att skillnaden mellan Google, Meta och Microsoft är att de använder de här modellerna internt också. Så att de så att säga, får ju så att säga, nästan vinsten redan direkt internt genom att de använder de här. Att komma från sidan om och bygga en modell och du ska bara använda externa pengar för att finansiera långsiktigt, den kommer att vara tuffare tror jag. Så att det finns inga sådana börsnoterade bolag och vi skulle nog vara väldigt aktsamma från att köpa in oss i sådana bolag också. Och om vi ska gå det sista steget på den här pyramiden. Här har vi inte ens några bolag med. Så vi lämnar models och går till application layer. Kan du bara göra en kort kommentar på vad är det här för någonting? Det är ju själva applikationerna. Och jag skulle kunna lägga ett bolag där som vi har i vår portfölj. Som ser till att applikationerna funkar. Ser till att all dataströmmar som de gör. Och säkerheten som heter Datadog. Och det är ett intressant, vi äger Datadog och det är igen där att vi ser ju datamängderna och de tar ju betalt på datamängd. Så att orderboken går ju otroligt stark fast det inte har riktigt brytt igenom i försäljningen och sådär än. Så vi äger ju Datadog och det intressanta här om man tänker det strategiskt, vi tänker alltid långsiktigt i de här industrierna och vad som händer. Det är att om man kollar på Ciscos senaste rapport som har varit mottagen rätt så bra och aktien gick upp och sådär. Och vad som driver Cisco nu är ett bolag som heter Splunk. Splunk köpte man för 19 miljarder dollar. Och det är en konkurrent till Datadog. Ja. Men Datadog väcker dubbelt så snabbt. Och det här är egentligen de som sköter applikationslagret egentligen. Så att om du tror att vi kommer få massor med AI-appar i framtiden. Ja, vem kommer se till att de funkar? Vem kommer se till att säkerheten funkar? Och sånt? Ja, då har du ett sånt bolag som Datadog. Okej. Okay. Och med de orden så har vi gått igenom hela pyramiden. Vi började i hardware och där hade vi bolag som Nvidia, ASML, Broadcom, TSMC, Intel, AMD, även ARM var där. Och som ni märker, botten av pyramiden, många bolag, där hände väldigt mycket. Och jag antar att
här är vi lite före. Alltså, det börjar i hardware. Ja. Precis. Och sen gick vi in till compute, ett steg ovanför, där vi har liksom molnlösningar och annat. Och där pratade vi om bland annat Google Cloud, Azure, Apple har vi haft där. Och Nvidia är även med på denna data. Då gick vi igenom både Palantir, Microsoft, Google. Alltså Google är med en gång till här. Men så är det. Snowflake och Models. Där hade vi de här AI-plattformarna som ChatGPT, Llama för Meta. Som jag inte värderade till. Jag har liksom bara hört talas om det. Men du tror på dem. Hittills har det varit riktigt lyckat för dem. Och sist så har vi Application Layer. Och där hade du ett bet på Datadog. Ja. Den här tanken på den här pyramiden, är det någonting man ska kunna utgå ifrån alltså på lång sikt eller ändras det här till nästa år eller om två? Det är det här som är rätt intressant, att den här industrin rör sig inte så snabbt, även fast man tycker det. Så att det här finns ju en roadmap egentligen till 2032-2034 på hur allting kommer se ut. Det vi inte vet är volymerna och sådär, men vi vet ungefär hur det kommer se ut. Så att det är inga... Ingenting kommer från vänster här, utan det här är en väldigt strukturerad industri, för att varje investering är ju hundratals miljarder, så att det är ingenting som sker snabbt över dagen här inte. Och om man vill ta på rygg på dig, så heter din fond? GP Bullan Global Technology Fund heter ju den här långa fonden som vi har hos er, och sen har vi en hedgefond då för de som vill ha lite lägre risk, som heter då GP Bullan Tyra Hedge. Ja, men då så. Inga, superkul för att du var här. Vi har ju gått igenom den här halvledarkedjan och det var lite nördigt, så har det varit. Men jag vet också att väldigt många av er investerar och vill veta mer om just den här kedjan. Så att det var bra att vi tog ett helt avsnitt för att djupdyka. Sparpodden är tillbaka nästa vecka på onsdag. Då blir det någonting annat, det får ni inte missa. På återseende. Stort tack, Inga. Tack så jättemycket.